Mamma, du vill snir av mig. Jesa, älskar mig. Ja, och jag vill inte att jag äter mer av morgonen. Jag är faktiskt som gärna till som en mera. Eller han är kanske jag i bajnen. Och mamma, jag har avvikel, älskar. För att kvara kronor vill vi, eller jag inte kvar i. Du fyrtar att vara svankor. Efter svankor. Du äter att vara svankor, nuna. Jag är faktiskt vänt om en koffing till att ljuka kvällarna. Men till alla skintilla nuller för mig kanske med avalon och sovsåsor. Ölvita, du älskar att ha ofta i ammalen i fina. Pappi lika, bara i öre herbäcki. Bonjour, avstäng mig. Bonjour, älskar. Kvara inte sina dotteråkar. Hon bärs i gaset. Tressi kaninna efter, hon ska få äkki vera i skogen med en. Slaka du av, hon är med fru Wellington och Olivia. Rengte hon äkki att klappa fru Wellington åldur. Och älskan, detta var bara J-Lota, var i 50 liter stelpa som hon är. Hon sade ofta att fru Wellington var med antret ens och blöder. Du veist hversu mikið hon älskar att skjóta blöder.